igen allihopa, Timothy 106 här med en ny video då. Och idag hade jag tänkt informera er lite om Sabaton Open Air 2017. Det är då en konsert i Falun jag ska åka på med familjen och kolla på Sabaton, Hammerfall, Corrode Pain, Tobbe Englund och den massa andra rockband. Det kommer bilar här utanför så jag får ursäkta här ljudet kanske, men ja. Ja, som sagt, vi ska åka och se Sabaton och massa andra rockband. Dels så kommer jag köpa en ny kamera. Där får ni gärna gissa vilken kamera det blir i kommentarsfältet. Och jag tror ni kommer bli riktigt nöjda faktiskt. Jag hoppas verkligen därför. Det är lite pengar jag lägger på den här kameran. Ja. Det ska bli skitkul att åka till Falun. Jag tycker det är riktigt nice där uppe. Jag har varit där en gång. Det är jätteroligt. Man träffar nya vänner. Dels träffade jag förra året en som heter Nät. Jättetrevlig kille. Och han kommer i år också. Så då får jag umgås lite med han. Han är vuxen då, men jag är ju 19 så ja. Och så längtar jag sån satan till min nya kamera. Det är inte så mycket mer att säga faktiskt. Ja, just det. Jag kommer vlogga där uppe. Två vloggar kommer komma ut. En inne på området, om man nu får filma där. Och sen en utanför området. Men ni får gärna kommentera vad jag kan vlogga om och sådär. Ja. Det är det jag vill säga. Men tack för att ni kollar på den här lilla informationsvideon. Det kommer en vlogg snart. Men ha det bäst, så hörs vi. Gilla, prenumerera och kommentera. Och tack så hemskt mycket för alla nya prenumeranter och alla gamla. Så hörs vi i nästa video. Hej då! Ja, och jag skulle ha lämnat en monster till han. En monster ripper då. För länge sedan, men äntligen har du fått den. Ja, det var några månaders väntetid, men nu är den äntligen här.